Tyskland fredag 23 mars Spanien, å 1-1 tisdag 27 mars Brasilien, å lördag 2 juni Österrike, b fredag 8 juni Saudiarabien, å Sydkorea lördag 24 mars Nordirland, b tisdag 27 mars Polen, b måndag 28 maj Honduras, å fredag 1 juni Bosnien Herzegovina, torsdag 7 juni Bolivia, Mexiko lördag 24 mars Island, å USA onsdag 28 mars Kroatien, å USA måndag 28 maj Wales, å USA lördag 2 juni Skottland, å lördag 9 juni Danmark, b Sverige lördag 24.